Hej, jag heter Lisa, jag är barnmorska här på BB Södertälje. Tänkte prata lite om första tiden med barnet. Nyfödda barn har svårt att hålla sin kroppstemperatur utanför livmodern. Därför är det ett bra sätt att avhjälpa detta är att ha sin bebis hud mot hud. Antingen hos dig som födande eller hos din partner eller närstående som är med. Detta hjälper även barnet att hålla en jämnare blodsockernivå. Och även främja barnets sökbeteende efter bröstet som även främjar amningen. Och ni kommer få en nöjdare bebis. Alla nyfödda barn får en viss grad av nyföddhetsgulsot som även kallas för ikterus. Det kommer vi att följa här på BB Södertälje första tiden och det brukar vi alltid kontrollera vid 24 timmars ålder och vid ert återbesök. Men vi tittar självklart på ert barn. Kolla på hudkostymen, vi tittar i ögonvitorna om det skulle bli lite gulare. Vi kommer även att använda den här mätaren, en speciell mätare som scannar genom barnets hud för att mäta det här gulhetsvärdet. Ibland så kan det här värdet bli lite för högt och då kommer vi behöva vidimera det här värdet med hjälp av ett blodprov. Den bästa behandlingen för den här nyföddhetsgulsoten är mat. För bebisen kissar och bajsar ur sig den här gulheten. Men ibland så blir det inte tillräckligt och det här värdet kan fortfarande vara högt. Och då kan man behöva hjälpa till med ljusbehandling. Och det kan vi erbjuda här på BB Södertälje. När ni kommer hem så kolla gärna på ert barn varje dag i dagsljus. Titta på hudkostymen, är den gulare? Titta i ögonvitorna och man kan även titta i gommen. Det här värdet behöver fortfarande inte vara högt för att bebisen är lite gulare. Och det kommer vi alltid att kontrollera vid ert återbesök samt ta ställning till innan ni åker hem. Var uppmärksamma på navelstumpen när ni kommer hem. Se till att fortsätta att hålla den ren. Det kan ni göra med ljummet vatten med hjälp av en liten tops och torka rent eller en pad. Den kommer till slut att torka och bli mindre och till slut så kommer den att falla av. Det kan ske en liten avlossningsblödning precis när den trillar av och det är inget farligt med det. Skulle ni bada barnet så se till att torka rent eller torrt efteråt. Det ni måste vara uppmärksamma på hemma, det är att inspektera huden kring naveln om den skulle bli röd, ilsk, rodnad eller om det blir svullet. Då vill vi att ni ringer till oss på BB Södertälje. Nyfödda barn sover väldigt mycket och det är helt normalt. Det som är viktigt är att barnet har en egen sovplats och det är jättebra med en spjälsäng eller ett babynest som ni kan ha antingen mellan dig och din partner eller anhöriga. Och att ni placerar barnet mellan era huvudkudden. Barnet ska ha en filt på sig och temperaturen bör vara lagom. Barnet ska alltid ligga på rygg när det ligger själv eller utan uppmärksamhet. Eller om barnet inte ligger i en famn när den sover själv. Och det är för att minska risken för en plötslig spädbarnsdöd. Barnets bajs, första bajs, kommer vara svart som även kallas för meck. Ni kommer sedan att märka att det kommer övergå till lite mer grönaktig ton. För att sen gå över till den här mjölkbajset som är gult. Som också kan vara lite konigt. Och det är ett bra kvitto på att bebisen har mat genom hela sin mag-tarmkanal. Bebisar med snippa kan få en blödning från vagina och det beror på att barnet har fått mycket hormoner från moderkakan och via bröstmjölken av sin mamma och det är helt ofarligt. När er bebis inte ligger hud mot hud hos er så behöver bebisen ha kläder på sig. Utgå ifrån hur ni själva vill klä er. Och ni kan också känna på barnet centralt, antingen på bröstkorgen eller bak i nacken. Händer och fötter är oftast ganska kalla på barn eller nyfödda bebisar. Mössa behöver bebisarna inte ha inomhus, men ta gärna på en mössa när ni går ut. När ert barn är 24 timmar gammalt så kommer vi att göra en POC-screening som vi kallar det för.
Då mäter vi barnets syremättnad i höger hand och i en av fötterna. Och det är för att screena barnet för olika hjärtsjukdomar som man eventuellt inte har upptäckt på något ultraljud. Nyfödda barn kan sova i princip hur mycket som helst, vilket är helt normalt för ett friskt nyfött barn. Så länge de vaknar för att äta. Skulle barnet vara trött eller svårväckt eller slö så kan det vara ett tecken på infektion eller också faktiskt att det här gulhetsvärdet kan vara för högt. Och då är det viktigt att ni kontaktar oss här på BB Södertälje. Det kan också vara ett tecken på att blodsockret ligger för lågt. Så ring nu BVC och kontakta oss när som helst. Vi vill att ni hör av er om det är någonting. Innan ni går hem härifrån från BB-förlossningen så erbjuder vi en barnläkarundersökning av er bebis. Och det vi tittar på då är framför allt hur bebisen verkar må och hur det har varit under förlossningen. Vi lyssnar på hjärtat, vi tittar på hur bebisen rör sig, hur den ter sig, om den är pigg och alert eller inte. Och vi känner på pulsarna i ljumskarna, vi känner på höfterna. Vi tittar i ögonen och ser att man kan se en klar och ren lins med en fin reflex från näthinnan. Vi tittar på fontanellen och känner på den och tittar på skallformen och ser att allting ser normalt ut. Och sen har vi hjälp av andra undersökningar där man mäter gulsoten i huden och tittar på det värdet. Och utifrån hur det värdet ser ut så kan man behöva kontrollera om och kanske stanna kvar eller så får man åka hem. Och vi gör hela tiden en avvägning tillsammans med er och med er barnmorska hur länge ni behöver stanna kvar, hur snart ni kan få åka härifrån och börja era nya liv som en ny familj.